De svåraste förutfattarmeningarna för mig, det var att jag inte skulle klara det här. Att jag har inte de kunskaper som krävs. Och det här kommer bli för svårt. Det är för svårt för mig. Jag studerar dels en total gymnasieexamen med alla de kurserna som krävs för vård- och omsorgsutbildning. Men jag studerar också då alla kurser som är för att bli till exempel vårdbiträde, undersköterska och kunna få behörighet för fortsatt specialisering. Jag söker varje kurs separat, vilket gör att jag får studera med den studietakt, den studienivå som är anpassad för mig. Jag är mamma, jag har barn, jag har familj och annat i livet. Så det här är ju någonting som är anpassat efter att det ska fungera i vardagen. Jag har arbetat som florist tidigare. Jag valde att avsluta det för att prova på något nytt. Så jag hamnade inom flygbranschen istället. Sen kom jag till en vändpunkt på grund av för mycket stress faktiskt. Så jag ville lämna storstan. Jag ville satsa på familj och barn och bo nära naturen och få mer livskvalitet helt enkelt. Det var svårt att komma från arbetslivet in i ett studentliv kan jag säga. Men det svåraste, det var nog mina förväntningar. Så jag la nog ribban för högt. Gjorde det svårare än det faktiskt var. I den här studiemiljön, då baseras egentligen all kunskapsinhämtning baseras på att du får hjälp. Du ska ta hjälp. Det finns så mycket, både från, om du inte har en lärare så har du ju någon kompis i klassen. Eller, du är inte ensam. När jag knäckte det, så då gick det liksom plötsligt mycket lättare. Kopplingen till att jag valde vård som inriktning, vård och omsorg, det har ju främst att göra med att jag är servicemänniska. Att jag tycker om möten med människor och jag tycker om att hjälpa folk. Så jag har ju insett att starta vägen in på den här banan, det har bara öppnat oändliga möjligheter och massor med nya dörrar för mig. Och jag vet än idag inte vad det här ska leda till. Men jag vet att det blir bra. Alltså det är en grundtro som bara följer med mig och den blir starkare, den växer. För varje dag jag går här och studerar så växer det här. Jag vet att det blir bra, men jag har ingen aning om vad det kommer leda till. Men en dag kommer jag veta det.